En rörelsenedsättning är ett samlingsbegrepp för en mängd olika diagnoser. Diagnoserna kan både vara medfödda eller så kallade förvärvade, vilket innebär att man har fått en skada eller sjukdom efter födseln. De vanligaste diagnoserna är cerebral pares, förvärvade ryggmärgsskador och amputation. Andra diagnoser inom denna kategorin är ryggmärgsbråck, muskelsjukdomar, förvärvade hjärnskador och kortväxthet. Emelie heter jag och jag spelar i parlandslaget i bordtennis. Jag har en medfödd CP-skada och den påverkar främst mina ben med styrka och rörlighet. Men även att jag har lite nedsatt finmotorik i mina händer och att även bålen är påverkad med styrka och rörlighet och så. Inom diagnoserna kan variationerna vara stora och allt från hela till delar av kroppen kan vara påverkade. Till exempel så kan leder, muskler och nerver vara påverkade. Men om jag ska stå upp en längre tid eller gå en längre tid så använder jag rullstol för att spara på energi. Men annars som sagt så är jag ju född med min skada och kan inte jämföra med något annat helt enkelt. Så jag tycker inte att den påverkar min vardag så himla mycket. Hur mycket och på vilket sätt en rörelsenedsättning påverkar förmågan att idrotta är väldigt individuellt. Till exempel så kan man ha nedsatt rörlighet, nedsatt muskelstyrka eller en påverkan på balansen som påverkar idrottsutövandet. Vissa idrottare behöver hjälpmedel eller anpassad utrustning och det kan röra sig om till exempel rullstolar, sitskis eller frame runners. För andra idrottare så handlar det om att hitta nya tekniker eller lösningar för att man ska kunna delta i en idrottsaktivitet. Ja, alltså när jag spelar pingis så använder jag dels typer av skenor på benen. Och det är andra skenor än vad jag använder i min vardag för att de är lättare och jag ska kunna idrotta mer med dem helt enkelt. Och sen har jag också anpassat mitt racket lite grann ut efter då. Att jag till exempel har svårt att röra på mig, så jag har långsammare material och försöker vara lite mer taktisk. Så att jag har ju anpassat min spelstil efter mina fysiska förutsättningar. Parasport består av flera olika klasser som idrottarna tävlar i och detta för att idrottarna ska kunna möta likvärdiga motståndare. För att klassificeras in i en idrott så gör man därför en professionell bedömning och där så testar man bland annat rörlighet, muskelkraft och balans och därefter så klassificeras man in i en parasportklass. Ja, men fördelarna med att klassificeras och tävla i parasport, det är just det här med att man kan få tävla på lika villkor. Så att man möter någon med ungefär samma typ av nedsättning så att inte själva liksom funktionsnedsättningen i sig blir ett hinder på samma sätt. Ja, alltså det är svårt. Det betyder väldigt, väldigt mycket. Alltså dels möjligheten att liksom få tävla och liksom, ja, men jag är verkligen tävlingsinriktad och liksom att få sporra det liksom är ju skitkul helt enkelt. Men också socialt. Jag har vuxit jättemycket som människa av idrotten och liksom både fysiskt och psykiskt så mår man ju otroligt mycket bättre av att idrotta. Så att det är så otroligt liksom mångfacetterat vad den har betytt för mig.